Hallå allihopa, det var Stefan här. Välkomna till en ny video. Nu har vi ett mycket fint exemplar av en Yamaha Aerox. Det är en 2014 med 2500 mil. Det är dags att byta bromsar. De är jättesöta här. Vi ska byta bromsbelägg i bak och ska visa hur man gör. Det är ju ganska modernt på mopederna nu för tiden. Jag vet inte, mot när jag var liten och hade moped så såg det inte ut så här. Nu är det skivbromsar och grejer. Så här har vi bromsoket och där har vi sprinten som håller beläggen. Tittar vi på andra sidan så sitter det en säkring där som gör att den där sprinten inte kan åka ur. Så det enda vi gör är att lossa den där sprinten och drar ur den här andra sprinten. Nu är det mycket sprintar här nu. Men... Och sen så drar man upp beläggen bara rakt ut här. Börjar med att dra ut den här lilla sprinten. Där. Vi ser om vi får upp den där utan att tappa. Så. Sen kan det hjälpa att ha ett litet don så här. Och sen kan man knacka med en hammare. Där. Det var ju meningen så här att man skulle ta emot den här på andra sidan. Vad man gör först här är att ta bort det här bläcket som sitter emellan här. Kom ihåg hur det sitter. Det ska vara med krokarna neråt så. Så nu är det bara att pilla upp de här beläggen här. Så man kommer åt dem lite. Så. Här kommer ett. Så, det här var ju helt slut kan man säga. Det fanns ingenting kvar bara. Och sen det andra. Då tar man väl lättast från det här hållet tror jag. Jag har aldrig gjort det förut, men se så lätt det går. Så, det var bra om inte ventilen var väl. Och det här var ju helt... Det har ju gått så här, alltså metall mot metall kan man säga. Vi måste ju trycka tillbaka kolvarna här som är ute. För att i och med att de är anpassade efter de här slitna beläggen. Och vi ska ju som sagt, vi ska ju trä i de här nya beläggen som är mycket tjockare. Det finns lite olika sätt. Ett sätt är att lossa hela hjulet här så att det kommer åt. Då kommer man ju åt lättare att komma åt de här bromskolvarna som sitter här inne då. Men det är lite omständigt. Då måste du låsa lite på avgasrör här och grejer. Så det enklaste är, det är faktiskt bara att lossa hela bromsoket ifrån ifrån navet eller vad man säger. Så vi tar och lossar här på hela oket. Där, nu hade vi inte tagit bort beläggen, hade det varit omöjligt att kunna vika ut det så här. Så nu ser vi här inne hur har kolvarna. Tänder på lite lampa där. Det sitter två kolvar här. Så den där ska vi bara pressa tillbaka då. Och de ska åt varsitt håll så att säga. Jag har en sån här tång som delar sig med manip. Så vi kommer att köra med den här. Det går bra. Där, ena kolven gick in fint. Bara får den andra släppa också. Kanske får motionera lite från andra hållet. Ja, han kommer den. Ja, nu är kolvarna helt i inläget. Så nu är de redo för att motta ett par nya belägg. För att montera ihop det här nu då. Då tar vi ett belägg. Stoppar i här. I med pinnen. Och sen tar vi den här. Ska den ligga med kroken neråt. Och sen drar vi så att pinnen går på utsidan där. Låser den där. Då tar vi ett belägg till. Kan vi stoppa in den från andra sidan så här.
baksidan. Så. Och sen så skjuter vi in den här pinnen. Så. Ja, nu har vi fått det på plats i alla fall. Den sitter ju där. Så. Och sen så matchar vi bara på den här. Nu får vi se till att man får ett belägg på vardera sida om skivan här. När man trär tillbaka den. Ja, så drar vi skruvarna. Och så tajtar man åt de här skruvarna. Där. Då har du bara den lilla sprinten kvar. Då har vi bytt bromsar. Nu ska vi se. Där har vi pumpat ut kolvarna. Nyper hur bra som helst. Sådär, då var det klart. Nu var ju kanske inte det här en officiell Yamaha-verkstad sätt att göra det på. Jag vet, jag har som sagt aldrig gjort förut. Men det gick ju hur bra som helst att göra så här. Så ja, nu vet man hur man byter bromsar. Eller ja, man kan göra i alla fall. Så jag hoppas ni gillar klippet. Och tumme upp och prenumerera om ni inte gör det. Så ses vi nästa video. Ha det bra nu. Hej då så länge.